kompisar! Idag sitter jag med en jättestor orange fotboll framför mig och man tänker bara, varför då? Nej men den pumpa. Nej men så nu tänker jag skära den här grejen för att det är ingen mindre än Tova Helgesson har taggat mig att göra den här Dulucetti pumpa tag tjuffeli tjuff grej moja. Det känns som att jag behöver göra det då. Så att jag har förberett mig lite så här verktyg, massa knivar och så här makaron skopsak och sen massa påsar och allt möjligt och även sån här handskar som man liksom kan gräva i rumpor. Nej, jag skojar bara. Eller? Nej men gud, jag har glömt en penna, vänta! Sådär, jag tog en guldig penna och en rosa penna. Man bara, ska det vara fab så ska det. Mm-hmm. Så nu tänkte jag att jag ska mappa ut så här på ett ungefär hur jag vill ha. Gud vad svårt det här var. Vänta, just ja, man ska först lära toppen kanske. Oj, hur gör man det här? Alltså den är jätteknylig, undrar om det är en så här gammal pumpa. Ah, ja, men nu har jag i alla fall ritat ut en litet mönster. Och så ska jag väl göra det här också då. Vi sätter dem här. En sån där. Gud, jag är så duktig på att rita. Och så en liten tänkte jag. Och så skulle det vara en större. Ah, det här blir jättesvårt. Hallå, varför slutar min guldpenna funka? Sluta hålla på! Sluta! Och här ska jag spara, så då gör jag så här. Tre stycken plus. Det där tror jag blir skitbra. Alla är inte perfekta och den här pumpan, vi måste döpa honom. Vi döper den honom. Det kom jag fram till nu, märkte jag. Och vi döper honom till Lars-Åke. Nu tänker jag hugga dig i hjärnan, Lars-Åke, så andas ut. Wee! Oh my god. Måste man ha så skydd? Ah! Nej men gud! Såg ni? Men gud! Ah! Nej men alltså gud, jag blir jätterädd! Vänta. Och så åker inte in fort för jag blir rädd. Jag blir jätterädd. Varför åker den så långsamt nu? Ah! Nej men gud! Ah, det är inte så. Jag bara gräver det lite i hjärnan, men det är helt okej. Okay. Alltså det är sånt vi gör här på YouTube tydligen. Oh my god. Alltså for real though. Alltså den är jävla kuken som bara sticker upp här. Det är inte ens okej. Okay. Vi måste vända lite för att det här krävs kontren... Vad heter det? Whatever, ni vet vad jag menar. Oh my god, oh my god. Oh my god! Oh my god! Oh. Nu kommer ni veta hur jag låter när jag har sex. Åh, jävlar. Åh, men gud, jag är genom hela. Åh, nej men gud, alltså jag är jätterädd att lyfta upp. För jag är jätterädd att det ska vara typ insekter här. Åh, men gud, vad läskigt. Åh, men gud, fy fan vad det ser. Men gud. Vänta, vi gör det långsamt. Åh, men gud. Vi lägger den här lite på sidan. Sådär. Nej men gud, känner ni hur den luktar? Nej, det gör ni inte. Alltså, så rostade pumpakärnor, det är gott. Alltså gud vad det stinker. Åh! Nej men gud! Okej. Okay. Okej, okay, men nu vill inte jag grepa med den ännu mer. Så nu tar jag på mig en sån här fisting hand. Nej men gud. En sån här handske. Och så bara sticker jag i. Nej men gud vad... What the fuck? Jag vill ha en till handske. Nu är det bara att gräva här i hålet. Se om man hittar någonting. Känner mig som en operatör. Det kändes fel. Kondukt, nej. Vad heter det när man opererar folk? Operatör, jag tror det. Alltså nu svettas jag i pannan också. Holy fuck. Jag vill inte gräva någon mer. Ah, ja, whatever, det här tycker jag blir jättebra. Och nu ska jag skära den. Alltså den har ju för fan en finne här. Whatever. Lars-Åke försöker härma Jimmy Star. Kom igen. Oh my god. Jävlar vad de får in de här knivarna på typ 2 sekunder. Oh. Kom igen, ut, oj. Så det här är typ den farligaste taggen som existerar. Han bara, vad ger jag mig in på? Tänker börja jobba som operatör. Ah! Nej men gud, är jag klar? Vänta, hur får man ut den? Hur får jag ut den här? Nej men där kom den. Kolla, den ser ut som en liten mandarin. Typ. Nej men gud, vad fin den blir. På riktigt. Nu tar vi nästa öga. Slappna av. In med dig. In. Så ja. Och in för helvete. Nej men gud. Oh! Och in. Så ja. Men nu blir det här ögat snett. Oh! Nej. Ska vi göra näsan? Så ja. Oh! Du är så snabb, Lars-Åke. Jag hinner inte riktigt med när du
åker in och ut. Alltså min näsa åkte in i pumpan. Hur är jag nu? Hallå? Alltså hallå? Jo, jag kunde trycka in den. Men gud, alltså, den blir jättesöt kompisar. Ni får snabbt se. Mm-hmm. Oh! Oh my god. Nej, fel. Hallå, du ska här. Så ja. Jag ser stjärnor. Varför ser jag stjärnor? Jag kanske håller på att svimma. Ja. Oj. Oh! Kom igen. Duktig pumpa. Lars-Åke är så duktig när han lyssnar på mig. Nu ska jag kunna ta ut den här munnen. Så, hur skalar man av så här när man skalar? Kanske bara skär lite. Ja! Huh! De här tänderna bara flyger. Jävlar om de lossnar. Då blir jag förbannad. Alltså gud vad fin du blir. Hallå, du har så här ögontråd i öga. Men gud, jag ska bara se om jag kan så här tvätta bort. Vänta. Då ska vi se, jag kan hämta makeup wipes. Nej men gud, det funkar. Makeup wipes är bra till mycket, hörni. Riktigt nice balls. Hur gör man med den här nu? Visst ska man ha på den? Jo, det ska man. Vi skär lite bara. Och så tar vi på den här jäkeln. Men gud! Nu får ni se det färdiga resultatet. Här har vi Lars-Åke. Hur amazing är inte han? Men vänta, jag har en annan sak som vi kan pinta han med. För att få han lite mer så här lik mig. I att ha liksom roliga hårgrejer och så. Så tänkte jag bara, men vi sätter på en peruk på Lars-Åke här. En liten dreadlock-peruk. Kolla, vad fin! Nej, men det där, det här. Varför tog jag loss peruken? Och så ska man tagga några människor också. Så jag taggar Kami Husum Rosenskjöld, tror jag hon heter på YouTube. Whatever, Kami kan tagga. Och jag taggar hennes mamma Anja Rosenskjöld på YouTube. Och vem fan ska jag tagga? Och den sista jag taggar är Hanna Plomplom. Men om ni gillar den här videon så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar nere och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och ni får det bra så länge. Hejdå!